När ni har stickat så att ni känner att det har blivit lagom och dags att börja minska, så kan vi börja med att sätta en liten markör på första maskan vi kommer minska på, så vi vet var någonstans vi började det här varvet. Sen så ska vi räkna ut hur många maskor vi ska sticka innan vi börjar minska och hur många maskor det blir mellan varje minskning. Och jag kan visa exempel här då på, som jag har ju lagt upp nu då, så att jag har 96 maskor. Och då delar jag mitt antal maskor med 6, eftersom det är 6 maskor vi ska minska på varvet. Och det är lika med 16. Sen tar jag 16 minus 2 är lika med 14. Så där har vi svaret. Hur många maskor det ska vara emellan varje minskning. Och de här minus 2, det är för de två maskorna vi kommer sticka ihop, som blir själva minskningen. Så det enda du behöver tänka på är att ta ett maskantal delat på 6 är lika med det antalet, tar ni minus 2 och där får ni antalet maskor som ska vara emellan varje minskning. Så här börjar jag nu då, som jag ska ha 14 stycken. Och då sticker jag 14 stycken. Och som sagt, markören här för att markera var jag börjar varvet någonstans. 2. Nu då så ska jag göra min minskning och då stickar jag ihop 2 stycken maskor som en rät maska. Och där har jag gjort min minskning. Och vill man nu då så kan man ju ta och sätta en markör här också, bara för att man ska kunna hålla koll ifall man tappar räkningen här mellan antalet som ska vara emellan, om man tycker det är svårt att se var någonstans man minskat. Jag fortsätter sticka utan att sätta markör, men som sagt kan ni sätta en markör om ni vill. Så jag ska visa en gång till här. Jag stickar då igen antalet maskor som ska vara mellan, och för min del då 14. Och när jag har gjort det så kommer jag minska. Och jag ser här, man kan ju se att det är de två raderna vi har stickat ihop, de går ihop till en maska. Så kan man se att där är ihopminskningen. 2, 4, 6, 7. Och så stickar jag ihop 2 stycken maskor som en rät maska. Och sen fortsätter jag så här nu hela varvet tills jag kommer dit. Och de två sista ska ju stickas ihop om jag har gjort rätt. Och blir det inte att de två sista är de som stickas ihop, då är det någonting som har blivit galet, att man har råkat räkna fel eller missat en maska. Så det är därför det är bra att ha den här markören, så att vi vet var någonstans vi började. Och när ni har stickat hela varvet här och minskat era 6 maskor, så fortsätter ni att sticka och så stickar ni 9 varv. Och bara stickar 9 varv utan att göra några minskningar. Och då är det också bra att ni har den här markören var ni började. För då kan ni räkna sen så att det blir 9 varv ovanför markören. För då vet ni att då är det dags att börja minska igen. Sen känner man att 9 varv blir för långt, alltså att själva toppen på luvan blir för lång med, alltså 9 varvs mellanrum mellan varje minskning, så kan man ju välja att göra färre varv mellan minskningarna. Och man kan göra fler varv mellan minskningarna om man vill ha en ännu längre topp på tomteluvan. Men jag kör att jag minskar på var 10:e varv, så det blir 9 varvs mellanrum från minskningen till nästa minskning. Och vi kan också enkelt räkna ut att när vi har stickat det här varvet och sen gjort våra 9 varv, eller antal varv ni vill göra utan att minska, så kommer nästa varvs minskning bli, som detta var ju nu då för min del, då 14 maskor som var mellan minskningarna. Nästa gång jag minskar så kommer det bli 13 maskor emellan. Och så gången efter det så blir det 12, 11, 10, 9 och så vidare och vidare. Och jag fortsätter minska så var 10:e varv tills jag har 6 stycken maskor kvar. Och när jag har kommit så långt så ska jag sedan visa er hur vi avslutar luvan och hur vi kan göra en liten boll eller tofs och sätta på toppen på luvan.
innan vi ser hur vi kommit så långt så att vi ska avsluta och göra den här tofsen och bollen, så ska jag förklara lite tydligare med hur ni räknar varven. Här har jag satt min markör. Och över den så kommer jag sen kunna räkna. Jag räknar alltid som att det är som små ven. Och där ser ni att där har ni ett. Och där har ni två. Så just nu är jag inne på mitt andra varv. Efter min minskning här. Så att över den här så kan ni räkna hur många ven det är. Jag hoppas ni förstår vad jag menar. Men här ser ni att det är en. Och där ser ni att det är två. Så om ni har 9 stycken sådana över den här. Då vet jag att det är dags att börja minska igen. Och sen när vi har minskat ett par gånger då så kommer ju maskantalet bli så att det är för litet för rundstickan. Och då kan man göra så här när man stickar att den här är utdragen och så har man maskorna här. Och likadant att det kan bli att ni kommer få dra ut så att ni även har utdraget här vid när det är riktigt kort eller riktigt små maskor kvar. Men då kan man i alla fall dra ut så och så stickar man. Bara på så här och sen när man stickat så långt så att det typ börjar ta emot, att det liksom inte går att dra fram fler maskor här. Då tar man bara den här man har stickat över på och drar ut den och så hamnar det tillbaka fler maskor så kan man putta fram igen. Men det blir inte fast ni har färre maskor och ni kanske kommer på något annat smidigare sätt ni kan sticka det på. Och skulle det vara så att man tycker det är för jobbigt att sticka med rundstickorna när det blir så få maskor så kan man ju faktiskt sticka över det till strumpstickor. För den delen kan man sticka hela tomteluvan på strumpstickor från början till slut. Om man skulle känna att det är smidigare. Men ja, vi fortsätter att sticka på tills vi har de här 6 maskorna kvar. Och så ska jag visa hur vi avslutar och gör tofsen och sätter fast den på tomteluvan. När jag precis gjort den sista minskningen här och fått mina 6 maskor. Och de tänker jag inte alltså, köra något 9 varv på, utan det bara minskar jag tills det blir 6 stycken maskor. Och det jag gör nu är att klippa av en bit av garnet. Så att vi har, så vi kan sy igenom maskorna. Så vi tar också nålen. Tar på garnet. Sen så drar vi försiktigt av maskorna från stickorna här nu och lägger över dem på nålen. För då blir det så att vi syr igenom. Så. Och så tar vi de andra 3. Så. Och sen drar vi åt toppen här. Syr lite runt. Och sen fäster jag garnet. Så jag lite fram och tillbaka runt här. Så att tråden sitter ordentligt. Sådär. Och sen är det bara klippa av den. Och har ni minskat rätt nu då så ska det bli som ni ser en sån här topp på. Och man ser var någonstans vi har minskat och att det har blivit jämnt fördelat i minskningen. Så att det går snyggt upp. Och vi kan fästa tråden också, ska vi göra. Och det är egentligen bara att ta änden av garnet. Och sen syr vi lite försiktigt och försöker sy så att det inte kommer igenom på framsidan. Vi syr lite försiktigt fram och tillbaka ett par gånger så att änden av garnet sitter ordentligt. Så gör ni med alla lösa trådar. Och sen när ni har fäste så är det bara att klippa av. Och så gör vi likadant i den och den. Och även om man har gjort luvan så lång att man har behövt ha mer rött garn så att man har fäst någon tråd inuti. Eller har bytt färg. Eller ja, så man får fästa trådar högre upp mitt i mässan. Det är bara att vända ut in på den och fästa trådarna. Och när vi har gjort det så ska jag visa hur vi gör bollen, eller den här tofsen då, som ska vara på toppen.